här är tema lika behandlings seminarium som heter Ålder, dom eller möjlighet. Och tema lika behandling är en av Europeiska socialfondens 5 nationella temagrupper. Och vi jobbar för lika rättigheter och möjligheter i arbetslivet. Vi tar tillvara den kunskap som genereras i ESF-projekt och försöker sprida och påverka mer långsiktigt än vad de enskilda projekten kan göra själva. Det här seminariet arrangeras också inom ramen för EU:s temaår aktivt åldrande och solidaritet mellan generationerna. Och det har gett oss möjlighet att sätta fokus lite mer specifikt på ålder under det här året. Bara det här är en av flera aktiviteter som vi kommer att göra. Idag handlar det då om åldersdiskriminering och vi arrangerar det här seminariet i samarbete med Forskningsrådet för arbetsliv och socialvetenskap och Diskrimineringsombudsmannen. Att jobba mot åldersdiskriminering är förstås viktigt av många orsaker, inte minst för att det är en mänsklig rättighet att inte bli diskriminerad. Men det är också så att vi behöver jobba längre. Och hur ska det gå till när det finns ändå så pass många negativa attityder gentemot äldre arbetskraft som kan leda till diskriminerande handlingar? Det är det vi ska prata om idag. Jag ser jättemycket fram emot att höra den här panelen berätta om hur de kan bidra till att förändra de här attityderna. Och också förhoppningsvis sätta lite fokus på vilka strukturella hinder som behövs undanröjas för ett jämlikt arbetsliv. Lite praktisk information. Det här seminariet har hörselslinga och filmas för att det kommer läggas ut på vår hemsida. Så jag vill be alla att använda mikrofon när ni talar, även när ni ställer frågor. Det är väldigt viktigt. Vi har också en hashtag om man vill twittra och det är ålder. Efteråt så får ni gärna komma och prata med mig och mina kollegor i tema likabehandling. Och vi finns utanför Dolnerska huset vid fruktträdet. För här direkt efteråt så kommer ett nytt seminarium på. Så där kan ni gärna träffa oss efteråt. Ja, med det sagt så vill jag hälsa alla välkomna. Och även välkomna Ulrika Fjällborg som är moderator. Som är redaktör på Veckans Affärer och ska leda oss igenom det här. Tack så mycket. Ja. Jag heter Ulrika Fjällborg och jobbar på Veckans Affärer i vanliga fall. Jag är idag däremot väldigt hedrad och glad över att få stå här och vara moderator för det här samtalet som vi ska föra. Dom eller möjlighet, ålder. Hur väljer vi att se på vår ålder? Jag vill börja med att berätta en liten historia. En vän till mig var en gång på en jazzbar i New York. Det var ganska sent och bredvid honom, på bordet bredvid, där satt det en man som han betecknade som gammal. Kanske 85-90 år, sådär. Han läppjade lite darrhänt på ett glas öl. Bredvid sig hade han 2 käppar. Och min vän tänkte sådär lite försökt, ja, här går alla ut och tar en öl ibland. Men när bandet gick upp för att spela, då reser sig den här mannen, darrig, och stapplar fram till scenen. Och går upp på scenen, ställer sina käppar och tar plats bakom trummorna. Och där förändras hela hans uppsyn. Han blir rak i ryggen, huvudet högt, ja, säg 22 år. Snurrar trumstockarna som man aldrig hade darrat med sitt ölglas tidigare. Och spelar konserten igenom som en gud. Och med det vill jag egentligen bara säga att ålder är väldigt relativt. Det är en och samma människa kan ha olika åldrar beroende på vad man gör. I vilken situation man hamnar. I vissa sammanhang så är mina 44 år ungt. Men i vissa sammanhang så är jag redan alldeles för gammal. Och en slutsats man drar av det är ju att ålder är faktiskt egentligen inte en särskilt bra parameter för bedömningar. I alla fall inte av människors bedömningar när man ska välja bort eller till. Det man bör göra är ju helt enkelt att se den människa man har framför sig och se den kompetensen de har, se den energin de har och välja utifrån det. För det man vet om äldre människor är att man förvisso har levt fler dagar på jorden och haft chans att lära sig mer, uppleva mer, erfara mer, men inte nödvändigtvis gjort det faktiskt. Det finns vissa myter om äldre personer i arbetslivet. Och ni har säkert hört det här förut. Att äldre vill inte jobba. Inte så länge till i alla fall.
Äldre är mindre produktiva. Äldre är inte så flexibla som unga människor är. Man kan inte, eller man vill inte kanske, lära sig nya saker. Och man brukar säga också att det är ingenting att satsa på, för de ska ju snart gå i pension. Och de stannar inte. Vi vill hellre satsa på unga människor som stannar. Men problemet med de här resonemangen, det är ju att man kategoriserar efter någonting som är väldigt relativt. Produktiv. Jag menar, hur mäts det egentligen? Det är inte säkert att det är den snabbaste som är mest produktiv. Ibland så kan det vara den som är långsammast. Därför att den är noggrannast, mest erfaren och eftertänksam. Och flexibel. Vad är det som ska vara flexibelt egentligen? Är det organisationen kanske? Är det våra organisationer och arbetsplatser som kanske ska vara mer tillåtande? Eller är det människan som ska slänga sig mellan alla olika uppgifter och utmaningar, hur som haver? Man säger också att äldre vill inte jobba. Man vill sluta jobba. Man vill jobba så lite som möjligt. Men då menar man också någonting med jobba. Vill man göra samma sak på samma sätt i samma utsträckning genom hela livet? Det vet inte jag om jag vill, även om jag är 44 år och inte lastgammal än. Det är kanske här man också ska fundera på flexibiliteten. Då kommer ju ändå den lilla djävulens advokaten och knackar mig på axeln och säger, men inlärningsförmåga. Äldre har ändå sämre inlärningsförmåga. Det har studier visat. Ja, kan hända. Men studier har också visat att äldre personer många gånger kompenserar denna möjligen lägre inlärningsförmåga med erfarenhet. En rik bank av erfarenheter lär människor att ta nya vägar, att hoppa över led, att lösa problem, att gå runt. Så det är faktiskt inte något särskilt stort hinder för att anställa äldre personer heller. Och den som säger att man vill att någon stannar, om man står och ska rekrytera en person till en tjänst, och så har man att välja på en 35-åring och en 57-åring. Vem tror ni stannar i dagens hetsiga arbetsmarknad? Jag skulle hålla mina kort på 57-åringen faktiskt. Förutsatt att man nu är på ett företag som är värt att stanna på. Det är också en fråga som man kan tänka på som organisatör och företagare. Med det här som en bakgrund så ska vi bjuda upp våra gäster som vi ska fortsätta samtala med. Välkomna upp. Alla ni som känner er kallade. Ni ska få presentera er själva, tänker jag. Ja, jag tänker att det blir som det blir. Vi är alla här och närvarande och det är huvudsaken. Ska vi börja från det här hållet? Namn, ålder, roll och organisation. Dolores Kandelin-Ogard heter jag, är kanslichef på Svensk chefsförening, och Svensk chefsförening är Akademikerförbundet SSRs egen chefsförening. Och när du frågar mig vilken ålder jag har, så alltså jag brukar komma ihåg vilket år jag är född, och sen så spelar det inte så himla stor roll hur gammal jag egentligen är, men ja, jag är född 1956, det gyllene året. Ja. Och när det handlar om Svensk chefsförening så har vi ganska många medlemmar. Vi har ungefär 6 000 medlemmar. Det är en tiondel av alla medlemmar i Akademikerförbundet SSR. Och inför det här seminariet så har jag haft lite anledning att titta på också åldersstrukturen på våra medlemmar. Och hälften av alla våra medlemmar är 50-plussare. Så det är ganska stor andel av våra medlemmar som är. Nästa är Lars-Arne Svaxäng, kommer nerifrån västkusten. Har arbetat som ingenjör, som lärare, som lokförare. Jag nämner det därför att vi kommer in på ett aktivt yrkesliv. Jag har hållit på med politiken, jobbat för Moderaterna lokalt nere i Västsverige och är riksdagsledamot sedan 2006. Sitter i socialförsäkringsutskottet och från och med 2010 är talesman i pensionsfrågor och sitter med i pensionsgruppen i Sveriges riksdag. 1956, det gyllene året var det någon som sa. Ja. Behåll den här så finns det mikrofoner framöver. Egen mic här. Åsa Lind heter jag.
Jag är generaldirektör för Svenska ESF-rådet. Vi är en statlig myndighet som ansvarar för och genomför Europeiska socialfondens verksamhet i Sverige, men också Europeiska integrationsfondens verksamhet. Just i år har vi ett litet extra uppdrag. EU sätter ju teman på alla år, och just i år har vi fokus då på, ni ser den där fina roll-up, den där aktivt åldrande och solidaritet mellan generationer. Det betyder att vi koordinerar, tittar på vad som sker under samhället under det här året. Jag är östgöte, bor i Stockholm sedan många år. Jag har den här magiska åldern, 49, jag fyller 50 nästa gång. Grattis! Ska vi sända henne på, det är den. Agneta Broberg heter jag. Jag jobbar som... Låt den vila mot hakan så här, då har man kontakt. Låter det bra nu? Jag har hört. Agneta Broberg heter jag, jobbar som diskrimineringsombudsman sedan den 1 oktober förra året. Jag är jurist. Jag tillhör också det där magiska året 1956. Vi är överrepresenterade här idag. Tycker om det året, kan jag säga. Ja, jag stannar där. DO är ju en statlig myndighet, för jag tror att alla känner till den. Vi har ett stort brett uppdrag. Vi ska verka för lika rätt och möjligheter för alla i vårt samhälle. Jag heter Jessica Bromander och jag arbetar som centralombudsman på Unionen. Och jag är 42 år och har de två senaste avtalsrörelserna ansvarat för de kollektivavtal som vi tecknar med arbetsgivarföreningen KFO, Almega Samhallförbundet och Grafiska Företagens Förbund. Jan-Erik Röngren heter jag, kommer från arbetsgivarföreningen KFO. Jag är född 1960, så jag ligger lite efter den gyllene generationen här borta. Arbetsgivarföreningen KFO är en arbetsgivarförening som är fristående de stora arbetsgivarföreningarna, de mer politiska arbetsgivarföreningarna. Vi har 3700 medlemmar, representerar ungefär 90 000 anställda. En stor del av de här inom kooperationen. Stora medlemmar hos oss är KF, OK, Q8, Riksbyggen till exempel. Men det finns också många andra organisationer med, och man kan säga att samlande för våra medlemmar är att de på något vis tillhandahåller allmännytta, samhällsnytta och medlemsnytta. Hopp. Ja, då ska vi börja. Jag tänkte börja med dig, Agneta Broberg, diskrimineringsombudsman. Hur utbredd är åldersdiskrimineringen i Sveriges samhälle? Om man jämför med könsmässiga, etniciteten och era andra diskrimineringsgrunder? Jag har inget säkert svar på den frågan. Vi kan ju konstatera att det här är en ny grund så tillvida att den implementerades av Sverige först 2009. Mm. Så till skillnad från de andra diskrimineringsgrunderna där vi har längre erfarenhet, så har vi inte så mycket här. Vi vet att vi har tagit emot cirka drygt 500 anmälningar på de här tre åren som den här grunden har funnits. Och vad vi kan konstatera genom dem är att det då oftast handlar om rekrytering. Situationen. Det är det mest vanliga i de här anmälningarna. Men vi har ju, det finns mycket annat som tyder på och ger oss känslan av att diskrimineringen är ganska omfattande. Och jag kan ju återkomma sen till den rapport som vi tog fram här för ett tag, som en forskare som undersökte det här lite närmare. Men vad är det mer som man känner sig diskriminerad för då? För det är intressant, tycker jag. Rekrytering är ju ofta och vanligt förekommande. Det finns många olika delar faktiskt. Rekrytering är det här klassiska, kan man säga, att du inte blir kallad ens gång till en anställningsintervju. Du sorteras bort redan på grund av din höga ålder eller din låga ålder. Men sen har vi även situationer på arbetsplatsen. Skämt kan vara ett sånt här. På en mansdominerad arbetsplats med lite, när det fordras lite fysisk styrka, så kan de som har uppnått en viss ålder få höra ja, gamla gubbar och sådär, va? Du klarar inte det, allmänt förekommande. Så det kan vara den ena situationen. Utvecklingsmöjligheter? Absolut, man slutar att ge de äldre möjlighet till kompetensutveckling. Man säger att han är för gammal, det är ingen idé att befordra henne eller honom. Den typen av diskriminering förekommer också. Men jag tänker på det här med
om man jämför med era andra diskrimineringsgrunder, alltså, då är ju åldern en betydligt mer diffus grund egentligen. Och det är också en grund som ändras ganska snabbt och som varierar beroende på vad det är för sammanhang man verkar i. Hur påverkar det ert arbete för att motverka diskriminering på just den här punkten? Jag kan ju utveckla det du säger om att grunden är lite annorlunda. Den skiljer sig från alla de andra grunderna som egentligen är beständiga. Vi har ett kön hela tiden. Ja, vi kan i och för sig byta. Men det går inte så fort. Nej, det går inte så fort. Som det gör med ändrad ålder. Men ålder är ju så här att den varierar från tid till annan. Det är också den enda grunden som egentligen är förhandlingsbar. För det är inget absolut förbud mot åldersdiskriminering. Utan du kan ju ha, om du har befogad anledning eller de kallar det för befogad särbehandling, så får du lov. För vi har ju annan lagstiftning som ibland. Vi tänker oss då, unga människor får inte komma in på restaurang. Därför vi har en alkohollagstiftning som inte tillåter yngre människor att dricka. Vi kan ha pensionsbestämmelser som måste ta hänsyn till ålder. Den typen. Så här får du lov att särbehandla om du har befogad anledning till det. Så den är väldigt svår på det viset. Och det skulle innebära att när vi ska använda ett av våra verktyg som är att driva process, så måste vi se till att komma till en ganska omfattande rättspraxis om vi ska kunna täcka upp de alla olika delarna när vi vill veta vad som är diskriminering eller inte. Just när det gäller arbetslivet och ålder, så måste det också vara väldigt svårt att veta, är man diskriminerad nu eller är det beroende på någonting annat? Absolut. Det är inte sällan, det är mer vanligt än ovanligt att det är fler diskrimineringsgrunder som gör sig gällande när vi pratar diskriminering. Ålder, kön, ålder, etnicitet och så vidare. Du, är det här ett lagstiftarproblem eller är det ett attitydproblem? Ja, jag skulle vilja påstå att med alla våra diskrimineringsgrunder så pratar vi om, jag skulle inte säga attityd, jag vill prata om fördomar. För egentligen är det ju så att vilken grund vi än pratar om, och det gäller även ålder, så har vi kanske till och med ett behov av att på något sätt sätta värderingar eller egenskaper på grupper. Det kan gälla en ålder, det kan gälla en etnisk härkomst eller vad du vill. Och det gäller här att vi måste på något sätt visa att vi har fördomar. Vi måste upptäcka att vi har fördomar. Först då så kan du börja titta på det, ifrågasätta och ja, faktiskt komma, jaha. Och så går det upp till just det. Vilka blir era verktyg i det här arbetet, alltså era vapen i kampen? Ja, det blir flera, som jag sa. Det ena är självklart jätteviktigt, att driva processer med principiellt viktiga frågor för att få avgörande, så vi vet var gränserna går, vad är diskriminerande eller inte. Det andra handlar ju om att arbeta förebyggande, och det gör vi på många sätt genom att ta initiativ till forskning till exempel. Vi kan skriva skrivelser till regeringen när vi ser behov av lagstiftningsändringar. Vi kan också ta fram metodmaterial, och inte allra minst när vi svarar på remisser, att alltid lyfta de här perspektiven in i olika områden i samhället genom remissvar. Sen har vi ju den andra delen, det är vad vi kallar för aktiva åtgärder, det vill säga arbetsgivarnas och utbildningsanordnarnas krav på att ta fram lika behandlingsplaner. Där skulle vi ju gärna se att det gällde alla våra diskrimineringsgrunder inklusive ålder, att det skulle lyftas i det sammanhanget. Tack så mycket, Agneta. Vi ska gå vidare och prata med Lars-Arne Staxäng. Du är ju då riksdagsledamot för Moderaterna. Du sitter i socialförsäkringsutskottet och den parlamentariska pensionsgruppen. Och det är ni som har beställt den här pågående pensionsåldersutredningen som har debatterats en del på sistone. Du ser ju andra sidan av det här myntet i ditt arbete, nämligen att vi måste höja pensionsåldern. Vi måste få fler att arbeta längre. Hur länge måste vi jobba? Den enkla, om man nu ska vara riktigt superpedagog, så kan vi säga att det är ungefär 3 arbetstagare idag på varje pensionär. Inom 20-30 år, faktiskt närmare 2030, så kommer vi vara cirkus 2 arbetstagare på varje pensionär. Vi kommer naturligtvis att kunna fortsätta rationalisera inom industrin och så vidare, så som vi har gjort hela 1900-talet. Men i en del branscher kommer alltid att behöva händer och fötter. Vi kommer att behöva mer människor. Så att det enkla svaret är, ska vi ha pensioner, och det vill vi ha, det vill jag ha, 56 år allihopa, de som är födda 1960, och det vill ni ha, så måste vi faktiskt, för att få ihop den ekvationen, bereda på, om vi är friska,
och framförallt våra barn och barnbarn som kanske går in i arbetslivet som 25-30-åringar faktiskt bereda sig och jobba lite till. Mm. Om det ska bli ända upp till 75, det kan vi resonera. Men vi behöver jobba längre. Det är det enkla svaret. Mm. Och för att klara våra egna pensioner, men också för att klara hela välfärdssystemet, men, antar jag, med skattebetalningar och allt det här. Absolut. Och tittar man på EU, detta är en av de riktigt stora frågorna som kommissionen känner stor oro för. För löser vi inte detta så kommer alltihopa falla som ett korthus. Så att, men åt andra sidan, det är precis som att skrämmas. Jag tror inte att detta kommer att bli ett jätteproblem. Utan hittar man den där större flexibiliteten som du börjar med och berättar så vackert i. Det kanske inte är så att man ska jobba 100% till 75 år. Utan kan hitta en övergång där man faktiskt jobbar mindre. Mm. Behovet är större från arbetsgivaren. Man kanske anpassar sitt arbetsinnehåll så att det passar också den som är lite äldre och så vidare. Då kommer den här ekvationen gå ihop. Då kommer det bli lite högre i lönekuvertet plus pension. Ja, men det är nämligen, nu leder du mig jättefint in på nästa fråga. Vad krävs då av arbetslivet och av individerna för att vi ska lyckas med att få ihop den här ekvationen? Som kanske berättades här så har vi en massa utredningar på gång i pensionsgruppen. En av de allra viktigaste som kommer att vara helt färdig i april nästa år, men de kommer ett delbetänkande i april i år, nämligen pensionsåldersutredningen. En jättestor utredning av Ingemar Eriksson och med medarbetare. Och där finns mängder av undersökningar. En som är riktigt färsk, som är superintressant, det är att man frågar arbetsgivare, men även fackliga företrädare, vad tycker ni om äldre? Och man frågade exempelvis, är de mindre produktiva? Precis som någon ställer fråga eller kommenterar förut. Nej, var ju entydiga svaret. Det var 18% ungefär som tyckte att de var mindre produktiva. Alltså över 80% som tyckte att nej, det är faktiskt inte så. Är de sämre utbildade? Ja, det är ungefär 50-50. För 10 år sedan så tyckte man faktiskt att de äldre var mindre utbildade. Om det beror på utbildningssystemet har gått ner och de äldre håller klassen, det kan man ju fundera på. Men där är det ungefär 50-50. Mindre motiverade? Nej. Samma där. Tydliga, höga siffror. Är de mindre anpassningsbara vid omorganisation? Nej, här har ni hört allihopa. 50-50. Det som är intressant är att de fackliga företrädarna tycker att de är mycket besvärligare att ha med att göra. Mm. Däremot inte arbetsgivarna, vilket är en intressant point. Yngre lär sig teknik fortare. Ja, det tycker man. Det tycker man. Man är faktiskt 80% som säger att det är på det viset. Och där finns det en jätteintressant jämförelse, för man gick vidare och tittade. Sätter man oss 56 äldre i en datagrupp med 18-åringar som är ganska duktiga eller 20-åringar, då pratar vi olika språk. Sätter vi dem i olika grupper så fungerar vi också och kan lära oss det här. Mm. Det var bara en liten parentes. Mer borta. Äldre, de blir ju sjukare. Ja, de blir kanske något mer sjuka. Men det kompenseras av att yngre är jättemycket mer borta för barn. Så att de är faktiskt färre, mindre borta. Mm. Det här är intressant. Och då blir mitt enkla svar till dig. Det här är en attityd. Eller en fördom, precis som någon sa innan. Så att tittar vi på alla de här bitarna. Så är inte äldre besvärligare att göra med. Utan de är mycket tryggare att ha med att göra. Mm. Det blir mitt enkla svar. Ja. Men du, ni har också gjort en internationell utblick i det här. Och då visade sig att Sverige skiljer sig en del ifrån övriga världen. Ifrån övriga Europa, men också från övriga världen, genom att vi har mer negativa attityder. Vi kan ta Sverige först. Precis som du säger så verkar vi, det är alltid svårt att jämföra länder, för det blir ofta äpplen och päron. Mm. Men det verkar som vi är en av de värsta länderna i världen när det gäller fördomar, attityder och äldrediskriminerande. Mm. Manpower, som är en av de här bolagen som ger oss arbetskraft, gjorde en test, en undersökning själv 2007. Och de menar att vi är sämst i hela världen på att rekrytera och behålla äldre. Och det var alltså tusentals medarbetare de räknade på. Och de gjorde till och med en sammanfattning. Det är över 55 gör det sig icke besvär. Kom ihåg det. Mm. Om man tittar så finns det motsvarande undersökningar i Frankrike för några år sedan. Och då skickar man ut en fiktiv ansökan om, eller in en ansökan där det var samma
CV för båda individerna. Den ena var 43 eller 46 år och den andra 27 i det fallet. Och det visade sig att det var kraftigt mycket stor överfikt att man ville ha den här 27-åringen. Man har gjort motsvarande undersökning i Sverige, Spanien och i Storbritannien. Och alltså det rör sig om 4-5 gånger fler att ta den unga personen. Så det är en kraftig åldersdiskriminering även ute i världen. Och till och med i Amerika, som vi vet, har en helt annan inställning. Även där finns det en åldersdiskriminering, men den är betydligt färre. Tittar vi på, om vi tittar åt andra hållet, bort i Asien, Singapore, Japan, så har man en helt annan inställning till äldre. Och Japan, som vi vet, har en väldigt låg nativitet, en av de lägsta i hela världen. De inser ju att de får de inte de äldre till att jobba ett antal år till, så kommer det bli jättebesvärligt för dem. Då har vi lärt oss en läxa där.